Nu ska jag och Rebecca, klubbkamrater i Göteborg, se hur lika vi tänker på olika frågor om oss två. Vem hade varit bäst på den andras position? Vill ni tro annat, men nej. Nej. Vem är bäst på sällskapsspel? Alltså jag tror att du hade aldrig någonsin ens kunnat fuska lite för att vinna. Nej. Vem av oss äter mest godis? Ja, när det väl finns så äter du mest. Mm. Vem är slarvigast? Oj. Jag tog mig själv. Ja. Du är ju verkligen inte slarvig. Jo, men med kläder och sånt. Du är inte heller slarvig. Nej, men jag tänkte att du är verkligen, verkligen inte slarvig. Nej, vi är lika slarviga. Lika inte slarviga. Mm. Vem av oss firar en vinst bäst? Oj, vad svårt. Ja, det var jättesvårt. Ja. Vad gör man efter en vinst? Bra! Ja. Varför tog du mig? Varför tog jag mig? För att jag vet inte. Jag tror att jag njuter mycket. Varför tog du mig? Jag vet inte. Det känns typ som, jag vet inte. Typ när vi har, att ni typ går ut och käkar mycket när vi har vunnit. Och jag går ofta hem och lägger mig. Ja, men jag hade en tanke på det också. Ja. Vem är mest beroende av sin telefon? Men jag är ju inte jätteberoende, det är bara du. Eller så är jag oberoende. Lite mindre beroende. Ja. Vem skulle klara sig bäst på en öde ö? Jag undrar om vi vet vad vi ska ta. Nej, men alltså, jag tänker att jag hade stressat upp mig mycket mer än vad du hade. Du är så metodisk. Ja. Jag tänkte mest telefonen. Nej, jag skojar. Men kanske det. Mm. Men tillsammans har vi nog varit ett ganska bra team. Vem har bäst humor? Tror du själv? Ja, och nu ska jag förklara. För att jag tycker att jag har bra humor för att jag skrattar åt dina skämt. Ja, det är ju sant i och för sig. Ja. Ja, jag går med på det. Ja. Vem är mest allmänbildad? Har du bestämt dig? Vad snälla vi är. Ja, det var väldigt. Ja. Alltså det var ju skitsvårt. Ja, jag tror att vi är ganska lika där. Diplomatiska är vi. Ja. Okej, upp till bevis nu då. Hur många landskap finns det i Sverige? Du kan svara först. Ja, jag vet ju. Du vet ju. Mm. 22. 25. Bra. Så nu vinner du den då. Jag ändrar mitt svar. Ja. Tack för att ni har tittat. Glöm inte att följa oss här på YouTube.